Skönt. Ja. Är det skönt? Är det skönt att bada? Pojken? Ja. Ja. Bad gillar mamma och pappa. Oj. Men vad gör du? Jag blir förbannad nu. Ja. Vill du inte bada mer nu? Vill du inte bada mer nu? Nej, nu har vi badat tillräckligt. Vad tar man av då? Det är bara att trycka av det. Jag bara vid av.